kan underlätta för konsumenten att välja ett bra kött? Jag vill lägga till något lite grann vad som är ett bra kött. Hur kan vi då tillsammans hjälpa konsumenten faktiskt att välja mindre och bättre? Varsågod, ordet är fritt. Kristina? Jag tänker lite som du vinner på med kunskapen och att det finns väldigt låg kunskap om mat generellt och att det är något som man skulle behöva börja med redan i skolan, att man börjar prata. Alltså, vi har ju skolmåltiden som vi inte använder som resursrikt, utan man bara går och äter och sen så pratar man inte om det. Men att man kan använda det som ett pedagogiskt verktyg för att se hur olika produktionsformer ser ut och diskutera vad finns det för värde av att den här köttproduktionen jämfört med någon annan. Och att arbeta med kunskapsutbyggnad där, så att vi fostrar framtidens konsumenter i alla fall. Ska jag använda skolmåltiden som är i det pedagogiska arbetet? Jag tror fokus på just barn och framåt i den utbildningsfrågan och kunskapen om det. Men sen också göra det på ett sätt, det kanske inte är hemkunskapen som är nyckeln framåt, men jag föreslår det för skolan när min dotter går på. Kan inte ni ta så här mat som blir liksom matskola? För ni kan ju få in det i fritidsverksamhet. Bjud in de lokala entreprenörerna som är liksom runt omkring. Så den driver ju en pizzeria. Jag kan komma hit och prata om pizza från Sicilien. Vad är det som är viktigt? Och Manne som har Kina restaurang kan ju prata om mat i Kina. Liksom. Äter man hundar? Så, ja, ibland. Men oftast inte. Men liksom, och få in det på ett sätt. Det går att få in i matt. Den geografin, samhällskunskapen, integration, förståelse för kulturer. Man lägger väldigt stor fokus på att barn måste springa mer och röra på sig. Det är jättebra. Men det är ju en effekt av vad man stoppat i sig. Och hur liksom det ser ut så. Så jag tror att det borde vara minst lika mycket matkunskap som att man ska ut och springa. Tack Martin. Kristina? Jag håller med om att vi behöver börja med barnen. Och vi har jobbat jättelänge med just frukt och grönt och barn i skolan under många, många, många år. Men det som sen händer är att barnen kommer hem till sina föräldrar som inte har den här kunskapen. Så det krävs väldigt mycket mer kommunikation än barn till barn. Så föräldrarna måste kunna möta de här barnen och deras nya kunskaper och agera på det. Jag tror också kunskap är faktiskt en nyckellösning om man ska säga, i alla generationer. Så att säga. Men sen tänker jag också att jag tycker inte man ska lägga, det känns som att man vill lägga, att vi vill lägga allt för mycket ansvar på konsumenten i det här. Och det tycker jag faktiskt inte är riktigt rättvist. Vi har alla ett ansvar, det är ingen snack om saken liksom. Men vi kanske också måste jobba liksom lite tidigare i livsmedelskedjan eller om man ska säga. För jag menar, orsaken till den här ökade köttkonsumtionen, det är ju faktiskt politiska beslut i slutet på 80-talet, början på 90-talet, som gjorde att vi fick in billigt importkött. Det var inte så att konsumenterna stod utanför ICA och sa att vi ville ha snorbillig entrecote liksom. Det var inte riktigt det som hände. Och därför tror jag att vi bland annat då skulle behöva lite politiska beslut nu också, och att faktiskt kanske stödja den här utvecklingen som vi har pratat om nu. Kretsloppsjordbruk, liksom, integrera djur, växtodling, allt det här klimatsmart som jag snackat om, det tror jag. Och även en branschöverenskommelse, faktiskt av de som köper in kött, liksom. Ni på krogen, handeln, livsmedelsindustrin, ställa vissa krav. Det tror jag också, om jag som lantbrukare kan bidra till det här på något sätt, så är dels är det dagliga gnetet med att sänka sina kostnader. Det är ungefär det jag kan göra om jag inte kan diversifiera min produkt. Men också det jag ser en väldigt kraft, det är ju kombinationen djur och växtodling. Där kan man säga att mina små vinster i mitt företag kommer ifrån att jag kan utnyttja både markerna till det de är bäst på och även det jag producerar som inte alltid blir det jag tänkt producera. Om jag har tänkt producera ett maltkorn till det som ska gå till malt, så blir inte det alltid malt. Det blir foderkorn ändå, och då kan jag använda det och då behöver jag inte transportera det. Det går inte att bedriva växtodling över flera generationer utan djur. Vi börjar se en del konsekvenser av det, och tyvärr också på den ekologiska produktionen där man har kört ekologisk produktion utan djur. Det blir så tydligt nu när det håller på att diskuteras det här om det ska förbud mot glyfosat eller inte. Man gör så här bondeenkäter i tidningar.
flera av de bönderna som intervjuas frågar hur ska du klara utan glyfosat? Ja, om det förbjuds, ja då kanske jag får börja med vallodling, säger man. Ja, vallen är ju fantastisk reklam. Jag tänkte på vad egentligen det som Martin började med, och det är ju den här transparensen. Vi är ju ganska oteknologiska i våran bransch. Men så kommer nu mer och mer också. Där vi kan påvisa vart djuret, eller vart köttet som du köper i affären kommer ifrån, vilken gård det kommer ifrån, och visa på hur det är uppfött. Det kan ju bli ännu bättre i framtiden med det som kallas precision livestock farming, där du har möjlighet att se hur djuret har haft det hela vägen igenom. Och med avseende på etik också, i djuromsorg. En annan sak också, jag var i Kina förra veckan tillsammans med en delegation från Sverige. En delegation från Sverige för att kunna få ett exportgodkännande i slutändan. Och de är ju också otroligt intresserade av inte just Sverige, men åtminstone Norden och den rena naturen, rena klimatet, den goda djuromsorgen. Där vi har svansar på grisarna, the golden tails. Jag tänkte på din fråga här med hur vi underlättar för konsumenten. Och utbudet är ju viktigt, att vi ser till, liksom, inte minst från politiskt håll, till att det finns med hjälp av regelverk. Där finns ju till exempel på viltköttet, vi har ju hur mycket vildsvin som är ett jättestort problem för många lantbrukare och skogsägare, och liksom att det är vildsvinen. Men vi har regelverk som gör att det sen inte kommer till slutkunden, det finns inte i affären, för att det är svårt att få det dit. Så det är ju sånt man får jobba med också. Regelverk är ju ofta uppbyggda kanske på liksom större verksamheter, och man ska kunna ha någon anställd rådgivare med, men då en mindre producent som har kanske inte riktigt de förutsättningarna. Det jag sett och hört är det kunskap. Politiska beslut. Jordbruket kan bidra med sig till att det är integrerat. Och vi pratar om transparens. Att vi ska kunna se vad faktiskt vi väljer och hur det följs upp. Men alltså, jag tänker en sista sak ändå. Ja, men någonstans så möter vi varje dag, ska vi in i en butik och ska handla. Och där sitter ju du. Här sitter jag. Ja, och då ska vi få faktiskt folk att flytta handen, välja något annat, välja mindre men välja bättre, betala lite mer, välja det rätta. Och det är rent hantverk. Ja, precis. Hur gör ni? Jo, vi jobbar ju väldigt mycket med kommunikation. Konsumenten väljer fortfarande med plånboken i stor utsträckning. Vi måste komma ihåg det. Media driver ju låg pris på mat. Allting ska vara så billigt, så billigt, så billigt. Vi är inte, som konsumenter, inte riktigt beredda att betala för bra mat. Men vad gör vi då för att konsumenten ska vara villig att göra det? För det är då vi försöker med kommunikation. Vi driver på för till exempel svenskt kött. Det mesta köttet vi säljer i Rika butiken idag är svenskt. Vi jobbar med recept för att försöka minska på portionsstorlekarna som har blivit groteskt stora på köttsidan. Vi behöver inte äta så mycket protein. Vi överäter protein, skulle jag vilja säga. Vi måste försöka jobba med att förändra deras efterfrågan.